Alltså, vad ska jag göra? Jag kan inte se ut så här. Nej, men det kommer lägga sig. Sen ja, men nu ser det ut så här. Alltså, jag tycker inte det ser så farligt ut. Justin kommer. Va? Hur vet hon att vi är här? Hej, Justin. Hej. Ska vi träffa Mattia? Ja, hon är där uppe. Okej, okay, bra. Tack. Varför kommer hon? Men för att jag sa att hon får komma. Men vadå, då hade vi kunnat fråga mig innan. Det spelar väl ingen roll. Hej. Hej. Alltså, hoppas det var lugnt att jag kom och så. Jag känner typ inte så många än. Oj. Ja, någon glömde att hålla koll på tiden. Så valt vi inte. De var mest bara lite svarta. Så jag kanske lite mörkare än dina naturliga. Ja, ja. Vad gör ni då? Vi pratar sex. Mitt horoskop har sagt att jag kommer ha fantastisk sex den här månaden. Och jag måste vara förberedd. Ah, okej. Okay. Fattar, vadå? Och du har inte haft det, eller? Nej. Okej. Okay. Men vad vill du veta? Ja, men massa. Alltså typ så här, om det är ont förstår man. Vadå ont? Ja, men du tyckte inte det gjorde ont. Nej. Nej, alltså jag tyckte faktiskt inte heller det var så farligt. Det kanske inte var superskönt liksom. Nej, men eller hur, nu blir det typ bara bättre och bättre efter vad jag kommer göra. Om du fattar. Ja, precis. Men, alltså vill du ha sex då? Ja, alltså på ett sätt. Men på ett sätt vet jag inte. Nej, alltså det är ingen stressdräkt. Det viktigaste är bara att du gör det med någon du vill göra det med. Något som du litar på liksom. Ja, alltså det är det som är problemet. Hur ska jag hitta honom på en månad? Hallå, kan du inte lassa mitt? Jo, vad är det? Fisk. Fisk, okej. Okay. Grattis, är du född i fiskens tecken när detta är din turmånad? Inte bara i kärlek utan även i spel. Har du inte köpt den?